Välkomna till Wallenstams kvartalsfilm för kvartal 1 2024. Vi står här nu på Årstaberg. Det är en milstolpe för oss att återigen storskaligt dra igång ett stort projekt. Och det kommer vi göra nu i kvartal 2. Här kommer vi bygga över 400 lägenheter. Och detta ligger ju då ett stenkast ifrån Södermalm. Och man kan nästan säga på Malmen. Och vi är ju jätteglada och jättestolta över detta. För det har varit lite tunt med byggstarter egentligen sedan tiden efter covid och även under covid. Så att vi är jätteglada och vi hoppas och tror att vi förhoppningsvis kan starta fler byggnationer i år. Men det här startar vi nu under kvartal 2. Det har ju varit tungt med inflation, bygginflation, materialtillgångar under covid. Vi hade svårt att få tag i material. Men det känns som att vi har detta under kontroll nu, så att vi är jätteglada för detta. Men nu när vi kör igång så är det ju viktigt, ni vet ju att jag har basunerat ut läge. Men nu är det kanske viktigare än någonsin nu när hyrorna blir ju desto efter i och med att allting har gått upp. Och då är det ju viktigt att det är efterfrågan på den produkten som vi bygger. Så att då vet vi vilken efterfrågan det är i centrala fina lägen. Så det är jätteviktigt med läget. Årstaberg är ju perfekt. Men Susanne, vi får höra mer om resultatet. Ja, och då vill jag ändå passa på att göra lite reklam för vår nya layout på vår rapport. Så gå in och läs den, för nu är den liggande istället för stående och väldigt trevlig läsning. Ja, precis. Men för att återgå då till resultatet tänkte jag prata om förvaltningsresultatet på våra fastigheter som är på samma nivå om man jämför mot föregående år för samma period. Och vad har då hänt? Jo, om vi tittar på våra driftnetto så har det ökat mot föregående år. Och det kommer då från ökade hyror med ungefär 9% mot föregående år. Och 2/3 av den ökningen kommer ifrån färdigställd nyproduktion. Och vi har då färdigställt ungefär 250 lägenheter under det här kvartalet. Sen våran drift har gått ner mot föregående år med 7%. Och en stor del av den nedgången består av sänkta elpriser. Men så drabbas vi åt andra hållet, ökade taxor som slår då negativt för oss. Men på totalen då så redovisar vi ett driftnetto på 70 miljoner bättre. Men sen kommer vi ner till våra räntor som då är 70 miljoner högre mot föregående år då, kvartal 1 2023. Och det var ju så att räntan, alltså Stibor, gick ju upp successivt under 2023. Så om man jämför nu Q1 med Q4, alltså då från föregående kvartal, så är det i princip på samma nivå som vi har som snittränta. Den är nu på 3,27. Så det känns som att det är ett bra och fint stabilt resultat. Sen om vi kommer då till våra värdeförändringar så redovisar vi där minus 15 miljoner för det här kvartalet. Och det tänkte jag, Hans, att du kanske ville prata lite om. Ja, alltså vi värderar ju fastighet för fastighet. Vi gör ju individuella prövningar per hus. Och i den räntemiljön som vi nu tror och hoppas verkligen på, att räntan nu när inflationen har sjunkit tillbaka, att också räntan sjunker tillbaka, då tror jag att våra värden har liksom bottnat ur när det gäller värdenedgångar. Så att jag tror att vi är någonstans nu på botten utav värderingen. Så att nu framåt så tror jag att det finns hopp om försiktiga värdetillväxt. Vi ser ju också i den här räntemiljön att bostadsrättsmarknaden har sakta kommit igång. Vi ser villamarknaden sakta kommer igång.
Och också då transaktionsmarknaden kommer, tror jag, sakta för att gå från en väldigt sval tillvaro till en ljummen tillvaro. Kanske till sommaren, lite efter sommaren. Så jag ser det sakta men säkert springa liv även i transaktionsmarknaden. För transaktionsmarknaden, också för alla aktörer, så är det väldigt trevligt att vi kommer överens med Hyresgästföreningen om ett 2-årsavtal. Vilket kan också ge en stabilitet för oss över tid. För transaktionsmarknaden vet vad den har att vänta sig av framtida hyreshöjningar. Men också för våra kunder som hyr våra lägenheter kan det kännas väldigt skönt att man vet vad kommer hyran vara under 2 år framåt. Det känns skönt med en stabil miljö runt omkring oss. Stabilitet är ju också att vi har 5% vakans när det gäller våra kommersiella ytor i Göteborg. Det går väldigt bra för vår kommersiella del i Göteborg. Alltså 5% är ju vårt mål när det gäller vakansen, och där ligger vi nu. Har vi lite högre vakans så kanske vi ska bli ännu vassare på att hyra ut, och har vi lite lägre vakans kanske vi kan marknadsanpassa hyrorna på ett annat sätt. Så 5% är fantastiskt bra. Så att jag känner mig väldigt nöjd med verksamheten. Det känns som ett stabilt resultat. Men då vill vi höra lite grann om balansräkningen också. Ja, vi har fastigheter till ett värde av ungefär 64 miljarder. Och de är belånade till 46%, alltså vår belåningsgrad är 46%. Och vi har en soliditet på 45%. Under kvartalet har vi investerat 0,5 miljard i våra fastigheter, och det är ny- och ombyggnation. Vi har nu 830 lägenheter under produktion, så det har ju successivt gått ner. Men nu förhoppningsvis då så kommer den siffran gå upp igen, vilket känns otroligt roligt. Vi finansierar ju oss också via framförallt då banker. 95% av vår finansiering är ju banklån. Men vi har faktiskt under kvartalet ökat våra obligationer med 700 miljoner, och det är gröna obligationer. Och det använder vi för att refinansiera våra vindkraftverk. Sen banklånen har vi då till våra fastigheter som är i förvaltning. Sedan använder vi företagscertifikat för att finansiera typ ett sånt här projekt som vi står vid nu. Så det är så vi har som vår finansieringsstrategi. Så det är så balansräkningen ser ut. Ja, det känns ju väldigt stabilt att få luta oss mot en så stabil bankfinansiering. Så det känns väldigt skönt i dessa dagar. Jag vill slå ett slag för att vi fyller som bolag 80 år i år. 80 år sedan min far startade Wallenstam. Det är också 40 år sedan vi noterades på Stockholms fondbörs. Så det finns 2 stora födelsedagar under året. Vi är väldigt stolta över det. Vi har ju fått vara med om under den här tiden både hög- och lågkonjunktur. Räntan upp och ner och så vidare. Allting runt omkring oss. Och som exempel tycker jag det kunde vara roligt att berätta att den högsta räntan jag har skrivit på under mina år, det är 46%. Och den lägsta räntan jag har skrivit på ett skuldebrev är 0%. Och det kan symbolisera lite grann vad man har gått igenom, olika faser i bolagets utveckling. Och allt detta ger ju en erfarenhet. Och erfarenhet bäddar för stabilitet. Alltså allt vi upplever tar vi med oss och försöker applicera på framtiden. Och framtiden, just tack vare att vi är så stabila och nu startar byggnation igen, så ser jag det väldigt ljust. Så jag tror att 24 blir ett bra år för Wallenstam. Så tack så hemskt mycket för att du lyssnade. Så kommer vi tillbaka snart igen. Ja. Tack så mycket.